samma förståelse. Det blir så galet liksom att sitta och prata. Om vilket data har alla saker. Vilket inte har idag, men säg ge mig några veckor så har vi det då. Jag ska ta bort den där. Puff, så. Så betyder det att PET-scan-frågan, det är alltså en fråga där man frågar Wikidata. Hej Wikidata, vilka saker har du? Och så frågar man vilka har en mall och mallen sätts, eller vilka som har en kategori och kategorin sätts i mallen. Så de här 438, de saknar idag mallen men har i Wikidata. Så här har vi då det som Larske sa till mig att skapa, sidor som använder mallen i riksdagens kalla, och den sätts alltså i mallen. Och sen har vi då en till fråga som säger ge mig alla som har i riket kallad med Sparkle, det är det frågespråket som finns. Och sen så längst ner så står det Sparkle not categories. Så skriver jag and categories här, då får vi ett annat resultat förhoppningsvis. Och då är det alltså att Albert Lindhagen har mallen. Och går vi då och tittar på den mallen här uppe på den gubben. Så finns den där. Men då kan vi titta här nere så ser vi sidor som använder riksmallen, riksdagens kallad. Så då sätts mallen. Så då frågar vi alla som har den här mallen och finns i Wikidata. Då får vi de som har. Alla som inte har, nej förlåt, den här kategorin. Och ställer vi där, den här frågan, de som inte har kategorin med vinst, då hittar vi dem. Ska vi börja köra textsträngar så blir det ju lite gissa. Och då får man då säga, liksom, är det här bra och så vidare. Så det blir mer strukturerat med en mall. Sen behöver man inte köra mall här, man kan ha mallen där borta eller så vidare, va. Men så länge ni inte förstår det så blir det ju helt galet, va. Sen kan man ju då fråga sig att, jag såg att Göran Persson hade nu fått in det. Liksom, blir det lättare? Jag tar inga tjafs om det här, för mig är det helt ointressant. Men liksom, tittar vi på den här Göran Persson här, då står ju samma textsträng nu. Och då har någon då lagt in den. Och då kan man ju fråga sig, blir det lättare att sitta och skriva det här för hand? Det kan ju... Det där är den som skrivs nu. Och då ligger allting i artikeln. Och gör vi så här, så ligger allting i Wikidata på ett ställe. Och vi kan maskinmässigt kontrollera och så vidare, va? Så... jag vet. Men lek på ni som ni tycker är vettigt. Kvaliteten blir ju skit. Det är väl det som är tråkigt. Men det kanske är ingen som bryr sig. Ingen som läser. Kämpa på. Lycka till. Hör av om du ska ha någon mer kurs.